Jesus är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utan genom honom. Johannes 14:6 kan vi läsa det i den heliga Bibeln. Bibeln är en bok från Gud. Det är både Nya och Gamla testamentet är från Gud. Det var som när jag läste Bibeln flitigt i början när jag gav mitt liv till Jesus. Sen kom det en period när jag inte läste Bibeln någonting i princip. Förutom när jag letade upp verser, när jag typ som nu gjorde skulle göra en video eller någonting. Då kollade jag upp i de olika verserna för det då. Men jag läste inte Bibeln mer än så. Jag var väldigt slarvig. Och då fick jag en dröm när jag hörde följande: läs Bibeln. Och då tänkte jag, okej, Gud, jag visste att drömmen var från Gud, men vill du att jag ska läsa hela Bibeln eller räcker det inte att jag läser Nya testamentet? Vad vill du, Gud? Jag bad till Gud och frågade, och kort därefter så fick jag en ny dröm där jag fick veta att jag skulle läsa Nya testamentet. Så jag rekommenderar alla där ute att börja läsa Nya testamentet, speciellt de fyra evangelierna. Och jag ska läsa vad som står om Bibeln själv. Vänta lite. I Saltaren 12:7-8 står det om Bibeln följande: Herrens tal är ett rent tal, likt silver som rinner ner på jorden, luttrat i degen, renat 7 gånger. Du Herre skall bevara dem, du skall för evigt beskydda dem för detta släkte. Han har lovat att bevara sitt ord. Så att ingen människa, inte Satan, inte någon kan få bort Bibeln från denna världen. De kan korruptera vissa biblar, men inte vissa biblar som Gud håller fast vid. Som till exempel svenska reformationsbibeln. Det är en perfekt svensk bibel. En perfekt engelsk bibel är King James Version. Så att där är det inga ändringar eller någonting. Och Bibeln i Hebreerbrevet 4:12 står om följande: ty Guds ord, och Guds ord vill jag säga först är Bibeln. Sen finns det någonting som kallas Guds röst, och det är när han talar till en. Och han säger ju det att mina får lyssnar till min röst, och jag känner dem och det följer mig. Det handlar inte om Bibeln, utan det handlar om att Gud talar till oss genom den heliga ande eller genom drömmar eller visioner. Det är Guds röst, och Guds röst väger tyngre än det som står i Bibeln. Men annars så är det ju det att man ska gå ifrån det som står i Bibeln. Men Gud kan även tala, och om det är något individuellt, till exempel att man kan säga så här att Bibeln är en manual för alla kristna. Sen kanske det är någonting speciellt som du måste göra som inte står i Bibeln. Och då ska du lyssna på det om Gud talar om det till dig att du ska göra en viss sak. Och då är Guds röst, då väger den tyngre än Bibeln. Och så här står det om Guds ord som är Bibeln. Hebreerbrevet 4:12. Ty Guds ord är levande och verksamt. Det är skarpare än något tvegat svärd och tränger igenom så att det skiljer själ och ande, led och märg. Och det är en domare över hjärtats uppsåt och tankar. Så Guds ord är Bibeln, och Guds röst är när han talar till en. Och följ Jesus, det hela Bibeln handlar om Jesus. Och följ honom är mitt tips. För att han är vägen, sanningen och livet. Som sagt, den enda vägen till att bli frälst och komma till himlen. Och
Satan finns som är guden av denna världen och han kommer försöka stoppa dig på alla olika sätt och vis. Han jobbar dag och natt, han jobbar övertid om man säger så, han sover aldrig. För att han vill få ner så många människor som möjligt till helvetet. Han vet att hans öde är redan skrivet. Att han kommer brinna i evighet i eldsjön när den dagen kommer efter domens dag. Så att han vill få med så många som möjligt ner i eldsjön med honom. Och han vill tortera dig i helvetet. Innan domens dag så kan han tortera folk och det gör han i helvetet. Sen efter domens dag så kommer helvetet kastas i eldsjön. Och då kommer även Satan och hans demoner kastas i eldsjön. Och då kommer de inte kunna tortera folk längre. Så att det du ska göra med Satan är att, som det står i Jakobsbrevet 4:7, underordna er Gud, stå emot djävulen så ska han fly bort ifrån er. Inte bara stå emot djävulen, för det går inte, utan du måste underordna dig Gud också och stå emot djävulen så ska han fly bort ifrån dig. Kom ihåg det och läs Bibeln, det är nyttigt. Men var inte ordets hörare bara, utan var ordets görare, annars bedrar du dig själv. Det står i Bibeln att jag ska kolla upp exakt vad som står, vänta lite. I Jakobsbrevet 1:22 står det: var ordets görare, inte bara dess hörare, annars bedrar ni er själva. Och här står det om Bibeln också i Andra Timoteusbrevet 3:16-17. Hela skriften är utandad av Gud och nyttig till undervisning, till bestraffning, till upprättelse och till fostran i rättfärdighet. För att gudsmänniskan ska bli fullt färdig, väl rustad för varje god gärning. Och så tar jag avslutar med en sak som Jesus sa i den heliga Bibeln. Om vänta lite. Jesus sa i Johannes 5:39-40. Ni forskar i skrifterna därför att ni tror att ni har evigt liv i dem. Och det är dessa som vittnar om mig. Men ni vill inte komma till mig för att få liv. Jag vet många kristna som läser Bibeln jättemycket. Och de är jättekunniga med vad som står där. Men de är inte ordets görare utan bara dess hörare. Och de bedrar sig själva som Bibeln säger. Det som Jesus säger är att ni forskar i skrifterna, men vad är poängen? För de vill inte komma till Jesus och lyda honom och få evigt liv. De vill bara läsa om Jesus i Bibeln och tror att Jesus lever i Bibeln. Men det är inte där Jesus är, utan han kan komma in i våra hjärtan om vi lyder honom. Så att det gäller att lyda Jesus och inte bara läsa. Sen om man lyder Jesus och läser Bibeln och blir väldigt kunnig på den, det är en stor bonus. Det är jättebra att kunna spotta ut verser och kunna dem utan till och så. Men bara om man lyder dem, annars läser man Bibeln i onödan. Om man inte gör vad som står där. Kom ihåg det. Gud välsigne er. Hej.